Nu ska vi prata om engagera mera. Hur kreativitet kan föda engagemang och lust. Och det är Frida Ferlin och Maria Stark från FI. Varsågoda, vi ställer oss upp. Engagerad applåd. Härligt. Varsågoda. Ja. Oj, nu sa ju du det jag skulle inleda med. Att vi kommer då från Feministiskt initiativs ideella kommunikationsavdelning. Jag heter Maria Stark, jag är digital strateg. Jag heter Frida Ferlin. Fungerar den här? Igen? Nu, kolla. Och är ansvarig för sociala medier. Ja. Så för ungefär lite mer än ett år sedan, ganska mycket mer än ett år sedan, sommaren 2013 så fick vi en valkampanjstrategi i vårat knä med tre punkter. Det var ganska så här övergripande strategi, underbart att få en sån strategi. Och det var att vi skulle utmana, det behövs feminister i maktens rum, var nummer ett. Nummer två var att vi var rasisternas främsta motståndare. Alla människors lika värde. Ut med rasisterna, in med feministerna. Och den sista var, vi är många. Var med. Det är nu det händer. Och gärna så här på skånska, för det är våran boss pratar skånska. Så det är typ det som ringer. Så här, var med. Ja, jag kan inte skånska. I vilket fall som helst så hade vi då prioriterat lite kommunikationskanaler. Och då trattas det ju ner till, okej, vilka kanaler är gratis? Jo, sociala medier, jättegratis. Home parties, också jättegratis. Och det är ungefär samma sak. Man är hemma, man har mysigt, man minglar. Man har det är tryggt och skönt. Det finns tid för så här dialog. Ska jag klicka på din klickare? Ah, ja, fan. Ja, tack. Och sen så var det ju så att vi, våra liksom prioriterade målgrupp hänger väldigt mycket på sociala medier. Så det var ganska tydligt att vi skulle göra, liksom, att vi skulle maxa på internet helt enkelt. Men det här med att vi var många häng med. Sommaren 2013 så var vi 1000 personer. Och det är inte många medlemmar. Det känns inte som en crowd, en rörelse riktigt. Så då bestämde sig kongressen för att vi skulle ha en medlemsvärvarkampanj. Alltså en värvarkampanj under ett valår. Det är inte det man vill så här fokusera på ifall man ska göra en valkampanj. Men det skulle vi göra. Vi skulle värva 5000 medlemmar innan 2014 var slut. 5000 medlemmar. Och vi var på 1000 nu. Okej, jag ska värva 4000 medlemmar. Jag har 1,5 år på mig. Jag har inga pengar. Det finns ingen personal. Nej, hur ska vi göra det här? Men, och det kommer vi berätta om lite kanske sen. Men det gick ju ganska bra. Vi behövde också värva medlemmar för att vi behövde pengar till vår valfond. Alltså det som skulle finansiera vår valkampanj. Där hade vi ett mål på ungefär 1 miljon till att börja med. Men han som pratade här först, han pratade om att typ ingen bryr sig om medlemmar längre. Och så. Och vi tokfokade ju på medlemmar och det här med det demokratiska i att vara med i rörelse och sådär. Så då var en del av den, förutom att vi ville ha pengar, var ju att vi ville komma ur en mediaskugga. Så det var mer eller mindre därför som vi satsade så mycket. Och efter några månader så var det faktiskt en av de stora tidningarna som skrev om hur engagerade våra gillare var på Facebook. Alltså, så här, hur många, alltså inte hur många likes vi hade, för det var ett annat parti som hade fler likes än oss då. Utan så här, hur många som gillade och delade och kommenterade. Och vi var så här, oj, det var härligt. Okej, nu kan inte medierna längre blunda för oss. Mm. En annan sak som vi har märkt vad gäller sociala medieplattformar är ju att när man har stora och viktiga sociala medieplattformar med väldigt aktiva och engagerade medlemmar så är det svårt att hamna i medieskugga. Här ser ni i april så skrev Expressen ett stort rep om oss och då mässade reporten sen till oss och skrev jävlar vad ni är trigger happy. Dokumentet har delats 7300 gånger och jag vet inte riktigt hur mycket det är på Expressen men det var tydligen himla mycket i alla fall. Och då blir ju logiken lite så här att när FI delar så blir det ett stort intresse på tidningens sajt. Och tidningar gillar ju att mäta saker digitalt så de mäter och märker och tänker att här verkar det vara ett stort intresse för de här frågorna. De skriver fler artiklar, fler folk gillar en sida, man får
content att lägga upp, både i form av artikeln, citat och att man kan göra bilder. Vi kommer att återkomma till det sen. Och de skriver fler artiklar och det blir så att säga ett positivt spin om man har stora, starka sociala medier med engagerade användare. Och det här positiva rullet mellan traditionella medier och Facebook var jätteviktigt för oss i valrörelsen, speciellt eftersom vi inte hade några pengar, eller ja, vi har inte så mycket pengar nu heller. Men det här är ju fortfarande, det här är en artikel som skrevs förra veckan och den är ju delbar i sig, men vi delade den ju på Facebook och det är, jag vet inte riktigt vad som är vilken anledning, men när vi delar artiklar på Facebook så hamnar de väldigt ofta överst på den tidningens läslista den dagen. Så det finns ju någon slags medialogik där. Ska jag klicka? Ja. Och ett annat sätt att så här, vara responsiv och förhålla sig till sin omvärld är ju att se vad för händelser som engagerar ens liksom målgrupp på något sätt. Så när Jimmy fick en tårta i facet på Nytorget så engagerade det väldigt många i mitt privata flöde i alla fall. Och från både liksom på olika sätt. Det var många som var så här, ja, där fick han. Eller så här, det var hot mot demokratin. Och vi var så här, men vänta nu. Nu har vi sagt att liksom de är våra främsta motståndare. Ja, hur kan vi på ett så här fiffigt sätt, ta hand om det här engagemanget som händer just nu i flödet och göra det till någonting positivt och någonting till oss? Så då gjorde vi en tårta, en ut med rasisterna inom feministerna tårta. Och så adresserade vi Irene, personen som kastade tårtan, anarkist. Och bara så här, ja men vet du vad, vi har nog samma mål, lite olika metoder. Men gå med i FI istället så ska vi se till att vi liksom röstar ut honom. Så. Och det här gjorde vi då dagen efter tårtningen, vilket gjorde att vi fick ett... nej men liksom folk kunde engagera sig i tårtfrågan på ett schysstare sätt liksom än vad hon hade gjort så att säga. Men vi tog fasta på liksom... På momentumet där. Och vi fick 700 nya medlemmar. En annan sak var när det här hände. Belinda Olsson gjorde ett tredelat program om sin feminist, eller så här, sin personliga resa inom feminismen sen hon skrev Fitstim. Och det var jättestor fördebatt kring den här serien om liksom, vad är det här för feminism? Är det hennes feminism? Lalala. Och vi, eller så här, jag och några till var så här, oj, krishantering, hur gör vi här nu? Blir det ett nytt könskrig? Kommer det här att vända upp och ner på allting? Men Gudrun var så här, nej, men hörni, alltså folk kommer bli så jävla förbannade, va? Alltså de kommer vilja kanalisera sin ilska genom oss. Och jag var så här, okej, det var väldigt naivt av dig att tro det. Men mycket riktigt, dagen efter, folk fotar att de blir medlemmar i FI och efter en vecka hade vi fått 2200 nya medlemmar. Mm. Så den 3 juni 2014 så lägger vi ut den här bilden om att vi är störst av alla svenska politiska partier på Facebook. Och då tänkte vi att vi kör en liten så här gjorde vi och tar våra allra bästa tips som vi har lärt oss under det här året. Och kanske kan vi inspirera lite. Så. Så här har vi sett ut under 2014. Internet vill ha fina bilder. Sociala mediers bästa vän, ska jag säga, är en riktigt duktig grafiker. Jag är ju kommunikatör, kan man säga. Jag kan inte göra de här. Och för att det ska bli så här bra så måste man ha en AD-kreatör, illustratör, som kan jobba snabbt och vara på tårna. Men de här bilderna illustrerar ju inte bara det. Utan de illustrerar ju också att vi stod för en annanhet, kan man säga. När andra politiska partier i mycket fortsatte prata på sitt vanliga politikersätt så la vi ut rosa bilder med hästar på. Och det var en stor del av varför folk upplevde oss som dynamiska, tror jag, var att det var
varma budskap och arga slagord i till exempel artiklar. Vi var väldigt ideologiska. Vi blandade det med en ton som slog an hos människor. Och vi var annorlunda och autentiska. Sen så var det ju också en... varje gång som vi la ut de här bilderna så var det alltid någon som skulle störa sig på att vi hade rosa bilder med hästar på. Och då var det också en chans att prata om vad feminismen står för och att det också kan handla om att uppvärdera traditionellt kvinnliga värden och färger. Så väldigt många här inne vet säkert ganska mycket vad som funkar. Men jag tycker det är ganska bra att påminna sig själv ibland om att göra det man vet funkar. Det är ju liksom inte brain surgery med sociala medier. Man vet vad man ska göra, men man gör det inte alltid ändå. Så här kommer några exempel som har fungerat. Där är två bilder från våra mest sedda Facebook-inlägg under våren. Det är Ulla, 102 år, folkpartist hela livet, som nu tycker att nu är det nog, nu har det gått för långt, nu ska jag rösta på Fi. Och Gudrun åkte dit och de kramades. Och det gjorde vi två inlägg på och de två ligger i topp 5 på mest delat under våren. Och så också så här slumpens spel, vi har Molly, 16 år, bjuder hem till ett homeparty för att övertyga sin pappa om att Fi är någonting att ha. Vi letade upp en bild som var inne i reportaget som den inte delades med, som var den här. Och den ligger också där i topp 5 av mest delat på vår Facebook-sida under våren. Sen då så känner ni till den här. Här det kanske är någon som har gått om den här nu, men väldigt länge så var den internets mest delade bild. Känslor, de kramas, 4 more years. Den är väldigt härlig. Så att, det här är ett till råd som jag skulle vilja att ni tog med er idag. Kolla vad som funkar, gör exakt det. När ni ser den här då, vilken härlig bild. Ja, kan man göra den där sen, dagen efter valet. 4 more years. Andra saker som funkar bra att dela, väldigt delbart. Vad har ni för budskap hos er som ni kan hitta, som ni kan hitta era gömmor? Det är ett pressmeddelande. Glädje, diagram, siffror fungerar alltid. Tänk på vad ni har och gör ut det som kan tilltala de som ni pratar med. Framgångar såklart. Fira allt som ni kan fira. Sprid framgångar. Allt med siffror. Det är generellt succématerial på internet. Det här är två tidiga kommissioner av Pepp och Tack som fungerade helt raketmässigt bra i april. Vi är bara 37 000 följare. Nu är vi 140 plus någonting. Men det tyckte vi var fantastiskt. Och då fick vi 3700 nya följare på 2 dagar. Så de här två inläggen gick också väldigt, väldigt bra. Bra material fortplantar sig. Den här bilden. Det behöver inte vara så avancerat. Det står, vi la ut den kanske klockan 1 på natten. På valnatten. Stay pink. Det behöver liksom inte... Ibland så handlar det kanske mer om vad det är för behov som man kan fylla hos de som följer den. Och då, den här kan man fortfarande se, skvalpa omkring. Man ska friend-requesta någon, den har den som profilbild. Används väldigt mycket som profilbild. Här kan man också se att den här personen här i mitten har tagit en annan kampanj som var en jättefin bild. Man stänger sig med en jättefin bild. Någon tar den som bakgrundsbild och sen ligger den kvar där, omslagsbild. Detsamma gäller för text förstås. Om man tar ut det som är viktigast så det blir en bra text och delar folk den också när de delar statusen. Jag tänkte säga någonting om positiv förstärkning. Det har vi jobbat jättemycket med för att öka engagemang. Folk gillar att bli sedda och att connecta med andra och att tävla. Just det, var apropå. Just det. Den här la vi ut 3 april klockan 17. Liksom, vi hade engagerat oss i det här inlägget, men det var en gammal bild och vi hade inte ens gjort den själva. Och, ganska agiterande. Feministiskt initiativ får inget partistöd. Nu ska vi jämna ut villkoren. Så här då. Vi eldade på folk lite. Vi hade ett riktigt bra rull.
Vi är fortfarande underdogs. Vi började retweeta dem som satte in pengar. Och då började det här hända på internet. Skänkte precis pengar till Feministernas valfond. Nu har jag också skänkt pengar till feministerna. Heja, heja. Åh, satan vad nice. Älskar du snabbt det går. Fantastiskt, ut med rasisterna. Det händer nu och så vidare. Det händer nu. Det kommer direkt från vår lilla interna strategi. Det är nu det händer. Någon gjorde en låt. Det händer nu. Det är nu det händer. Sjukt spännande att se Feministernas valfond växa. Miljonen är nära. Folk började liksom tävla. Och vi satt där och vi var inte lika många som vi var mot slutet. Och var så här, vilka fler kan hjälpa till? Och klockan 2 på natten tror jag att vi slutade retweeta. Och sen, alla hade väldigt ont i tummarna. Och sen dagen efter så hade vi fått nått vårt mål. Och fått 150 000 insamlade till vår valfond. Så det är ett exempel på vad man kan göra genom att bara elda på folks engagemang lite. Och vi har ju lite som regel att vi retweetar allt där vi nämns. Och det är inte riktigt sant, för att varannan tweet till feministerna är ju liksom folk som hatar oss. Men de ligger i vår blind spot. Men om man bortser från dem. Så om man retweetar alla som tycker och tänker något om oss, så, som ändå är genuint intresserade, så blir det alltså rörelsen, alltså användarna, som får vara med och bestämma vilka vi är och som ska, vilka vi ska vara. Och genom att man ger folk utrymme så bekräftar man ju det. Och då får man också liksom retweeta sånt där ens följare också kritiserar den för transparens, så att säga. Då när folk blir retweetade så ser andra det. Andra vill också ha någonting att säga om det. Andra kanske också bara vill bli retweetade till 30 000 följare. Det blir som en underbar uppåtgående interaktionsspin i själva retweetandet. Och i våras när folk var som mest påhejiga, så hade vi också väldigt... det var fantastiskt. Då kunde man till exempel retweeta SDs Erik Almqvist när han tyckte att det var helt sjukt att feministerna hade så höga opinionssiffror. Och sen så kom det jättemånga roliga feminister och skrev jätteroliga saker till honom. Som ett stort koppel av liksom tweets som stod upp för oss då. Så det är ju också liksom någon slags visar på ett mod inom organisationen som jag tror är tilltalande. Men framförallt så är det ett förtroende för ens följare som jag tror att folk upplever som sympatiskt. Och nu kanske man tycker så här att jäkligt glättigt det här med FI. Alltså hela tiden mycket fyrverkerier och hjärtan och hej och hej och så här. Det känns inte äkta. Men det är äkta. Alltså jag tänker så här, det går inte att vara happy på utsidan om man inte är happy på insidan. Om man inte har ett ledarskap inom organisationen som tillåter det här, så är det väldigt, väldigt svårt att vara happy på utsidan. Så, och med det menar jag att vi tillämpar ett feministiskt ledarskap. Alltså det finns inga överheter och inga underheter, utan vi liksom jobbar tillsammans så här. Och om en... vi liksom jobbar väldigt mycket med att så här, bejaka initiativ och att, så här, säga, att oftare säga ja än nej. Och det är så här, tips till alla er att så här, testa och säga ja lite oftare än nej. Så kan ni se att, så här, att möjligheter öppnar sig. Så det är, man kanske måste vara modig, men det händer grejer. Till exempel som när så här, högsta hönset i vår organisation alltid svarar med sina smileys i mejl. Och typ inom en timme, jättemånga dubbelhakor. Och så här, tycker så här, men vi behöver inte korra. Nej, jag lägger ner mitt kontrollbehov. Och hon är jättebra på att svara på Twitter och hon retweetar ganska generöst också. Och det är så här, om en som har en stark position i organisationen är på det här sättet, så sprider det som ringar på vattnet så här. Så då blir liksom allt så här härligt, så att säga. Och vi säger hela tiden, gör och kör. Alltså att hellre att det blir gjort än att det blir perfekt. Ja, och nu ser jag att du vill att vi ska avsluta här. Så istället för det här långa rabblandet av slutsatser så kan vi väl nöja oss med att konstatera att
för oss så har det varit väldigt viktigt att ha, att vara en autentisk person på internet och ta människor och deras längtan efter förändring i vårt fall på allvar och vara en riktig och hel person. Och så tänkte jag avsluta med den här sliden. Så. Också att det krävs mycket mer än vad man tror för att det ska bli riktigt bra. Ja. Super. Tack. Tack så mycket. Och en varm applåd. Vi ställer oss upp. Frida och Maria.